Så har vi lite repetition från förra året. Det här att kolla om en given punkt finns på en viss linje. Och vi tar som exempel nu att kolla om punkterna A, 1, minus 1 och B, 10, minus 43 ligger på linjen Y lika med minus 4x plus 3. Och vi sätter helt enkelt in de här x- och y-värdena i ekvationen och ser om det stämmer. Så i A-fallet så sätter vi x-värde på x-plats, y-värde på y-plats. Så y byts ut mot minus 1 och minus 4x blir då minus 4 gånger 1 plus 3. Väljer man att skriva på det här viset så måste man komma ihåg att det här är en ekvation. Så vi kan inte fortsätta med likhetstecken helst nu, eller kan och kan, men helst inte. Utan det är nog snyggare då att räkna neråt. Och då får vi att minus 1 är lika med minus 1. Så den här första minus 1 var bara det där y-värde minus 1 som jag skrev på nytt här. Och den här andra minus 1 var den jag fick när jag räknade. Minus 4 gånger 1 plus 3. Det här blir ju alltså ett sant påstående. Det där stämmer. Det betyder att x-koordinaten och y-koordinaten 1 minus 1. De uppfyllde det här villkoret. Att y ska vara lika med minus 4x plus 3. Och det betyder att punkten ligger på linjen. Eftersom koordinaterna uppfyller kravet. En annan möjlighet att räkna. Nu när vi har. Linjens ekvation i k-form är att vi helt enkelt räknar ut vilket y-värde hör till x-värde 1. Får vi den där minus 1 eller får vi något annat? Och vi får ju den där minus 1 precis som vi ville. Så då märker vi att det blev rätt y-värde. Den här andra metoden kan vi använda och den är kanske lättare att använda när vi har linjen i k-form. Men om linjen är given i allmän form, då måste man ju sätta in både y-värde och x-värde. Men då vill man ju ha värdet 0. Och b-fallet så anar du kanske nu att den kommer inte att ligga på linjen, så vi har två typer av exempel. Men vi tar och räknar då, sätter in det här y-värde minus 43 på y-plats och x-värde 10. På x-plats. Och när vi nu räknar det här så får vi att minus 43 är lika med minus 37. Det vill säga ett falskt påstående. Det är inte sant. Och då uppfyller koordinaterna inte här kravet på samband. Eller sen skulle vi bara kunna räkna ut vilket y-värde hör till x-värde 3. Vi ska komma fram till minus 37. Som ju inte är minus 43. Väljer man att använda den här anteckningsmetoden så är det helt bra att lägga in det här inte lika med minus 43. För att visa att det blev ett annat y-värde, ett annat resultat än vi ville ha.